För deras idé, och det var kinesiska bamboflöjter till Kockumsarbetare som på eftermiddag. Och det är ju rena jävla vansinnet alltså. Vi kan ha nog ett och du ska bli jävlar. Vänstervågen gick över världen. Fan, lyssna på kinesiska bambuflöjter. Ja, Mr. Fäshaus, ja, Fukas. Ja, Mr. Fäshaus, ja. Get all the plastic bags.